Då så. Hej, jag heter Mikael Nylén, jobbar på IBAS Laboratories i Uppsala. Vi är ett företag som sysslar med dataräddning. Vår verksamhet har hållit på att rädda hårddiskar och information på hårddiskar sedan 70-talet. Vi sysslar också med programvaror för radering och för migrering av Exchange och SharePoint. Och så sysslar vi med en utredningstjänst och en dokumentgranskningstjänst. Jag är IT-forensiker. Jag jobbar med utredningstjänst och jobbar med att utreda saker som hänt i datorer. I min värld, och jag ska säga att det har jag hållit på med så länge som jag har varit yrkesverksam i princip, att jobba med utredningar. Och fråga mig efteråt om ni är intresserade av att veta lite om metoder och om hur var tekniken ska leverera till juridiken för att man ska kunna gå vidare i såna här processer. Det är ju så att företag har problem med informationsstöld. Och rätt som det är det inte ett intrång, utan det är den anställde nyckelmedarbetaren som får för sig att lämna företaget, ta med sig ett antal anställda, starta eget, och han vill ha en kickstart. Och eftersom han vill ha en kickstart så tar han med sig det som är det viktigaste på det här företaget. Det kan vara en kunddatabas, det kan vara CAD-ritningar, det kan vara allt det man behöver för att snabbt komma igång och starta upp och starta en konkurrerande verksamhet. Och det innebär ju då att den affärskritiska informationen, den följer med den anställde ut genom dörren den dag han går hem. Och det här är saker som kostar pengar. Det kostar massor med pengar för företagen när det här sker. Det är företag som går konkurs på detta faktiskt och försvinner. Och det är ju så här att nyckelpersoner och personal med särskild kompetens, de är oerhört värdefulla. Men när de plötsligt slutar kan de skapa ett stort problem. Det är inte ovanligt att vdn går iväg och hoppar över, startar nytt, har med sig hela konceptet och kör vidare. Och det är inte okej att göra på det här viset. Det här är det som vi jobbar med. Och det är ganska vanligt. Vi har låtit göra en undersökning i de nordiska länderna för något år sedan där vi kunde konstatera, vi har frågat folk i Sverige, Norge och Danmark, och 4 av 10 är inte alls främmande till att ta med sig digital information när de slutar och går vidare. 4 av 10 tycker det är helt okej. Och när den affärskritiska informationen kopieras och försvinner ut genom dörren, ja, då någon gång, då ska man ju starta den här utredningen. Och när man startar utredningen, ja, det är ju inte direkt när dörren slår igen, utan det är när man upptäcker att man har ett problem. Och vi, tidigare här under eftermiddag pratade vi om loggar. Då pratade vi om månader, veckor och så vidare, ett år. Jag skulle vilja säga att mellan 1 och 2 år efteråt, då vet man att man har ett problem. Och då gäller det ju att ha någonting kvar att undersöka. Därför är det naturligtvis oerhört viktigt att man för det första sparar hårddiskarna för de här nyckelpersonerna. Att man sparar den här mailboxen i Exchange och att man har backupper. Och att man tar ut det ur datorn, lägger in det i ett kassaskåp, skriver på vem det var och vilken dag han gick hem. Så att man, när man 1 år senare upptäcker att alla affärshemligheterna, de är väck, de sitter där nu, då måste man ju kunna veta vad som har hänt. Och en av de dummaste sakerna man gör, det är ju, ja, nu ska du sluta Johan, det är självklart att du får med dig, ta med dig din dator och din telefon och allt annat. Och för övrigt så får du gärna ta med dig allting som vi har på företagets serverrummet, det är där jag lämnar det öppet. Välkommen och ta vad du behöver. Det är klart att så får man ju inte göra. Och det här, det kostar massor med pengar.
Och ibland så låter man IT-avdelningen först titta på datorn. De startar datorn och de hittar något käckt programvara via Mr. Google på nätet. Och man installerar någonting på den anställdes dator och man kör lite recovery av filer. Och man dumpar ner en 20-30 gigabyte med data där på den här disken. Och sen så säger man, det är något skumt här, men vi kan inte komma på vad det är. Så kommer vi in. Vi tittar på informationen, vi konstaterar här har vi skrivit över 60 gigabyte av yta som vi har ingen aning om vad den innehöll tidigare. Det finns alltså massor med saker man kan göra innan för att förvissa sig om att den dagen när det uppstår ett riktigt problem att man verkligen har kvar någonting som man kan använda sig av. Man bör alltså ha och planer och man bör ha bestämt i förväg vad man gör när folk som har nyckelpositioner eller har särskild kompetens när de slutar. Vad har man för policy i sitt företag? Vad gör man med data och information? Det är otroligt vanligt idag att man slutar ha sin egen IT-drift. Man outsourcar den och man går sen vidare till molntjänster. Men under den här processen så glömmer man av en sak. Det är inte bara loggarna man glömmer av. Man glömmer också av att man faktiskt ska spara data som man gjorde förr i tiden när man hade sin egen drift. Man outsourcar till någon molntjänst. Man tror att detta kommer fungera jättebra. Men vad då ska vi betala extra pengar för att vi ska lagra data i 6 månader? Jaha, ja, men det behöver vi nog inte, säger man. Och sen så händer det som man inte trodde någonsin skulle hända. Det vill säga, utgick genom dörren gick alla företagshemligheterna i samlad tropp tillsammans med 5 av personalen. Och då så säger man, okej, vad har hänt innan? Ja, men vi valde inte att ta det där tilläggspaketet till vår outsourcing-tjänst här som var väldigt billig för övrigt. Men det kostar nu några miljoner istället för den skada som har skett. Och det här är faktiskt det som vi jobbar med. Varsågod. Ja. Tack så mycket. Är min mikrofon påslagen? Låter det bra? Suveränt. Ja, jag heter Torbjörn Lofterud, jobbat tillsammans med Mikael på IBAS i Uppsala. Jag har tidigare jobbat med information och IT-säkerhet. Men jobbat sedan 2 år tillsammans med Mikael då, kring att göra då tekniska utredningar kring då olika typer av incidenter som i de absolut flesta fall har en intern grund, kan man väl säga då. Jag är en väldigt teknisk individ. Hade jag fått så hade jag stått här i 2 timmar och pratat bitar och bytes och flashminnen och SQLite-databaser och allt annat sånt där som jag tycker är superkul. Nu har jag inte riktigt den möjligheten, men om ni har frågor sen kring teknik eller bitar och bytes och vi pratar om kryptering här och flashminnen och såna här saker, så fånga in mig sen efteråt så ska vi prata om det, för det tycker jag är jätteroligt. Liksom. Det är det som jag håller på med, det är det som jag jobbar med varje dag. Det som jag tänkte prata om här, eller det som jag tänkte inleda med, det är någonting som vi råkar ut för om och om och om igen. Det är svek. Alltså, ordet lämnar ju en bitter eftersmak. Och det är det som våra kunder upplever. Alltså, i många fall när de kommer till oss så är våra kunder bittra. Alltså, de har ju råkat ut för någonting som de absolut inte vill råka ut för. Och de har hamnat i en situation som de tycker är väldigt jobbig. Och i många fall så har de ju faktiskt då också, ärligt talat, anledning att vara bittra. Och det är lätt att säga liksom att man ska ha incidenthanteringsplaner och man ska ha rutiner och man ska ha loggar och man ska ha policies och best laid plans for mice and men och allt sånt där. Man måste lita på sina anställda. Alltså, om inte annat så är det en konkurrensfördel att kunna lita på sina anställda. Alltså, det är nästan lite av en förutsättning i nästan alla företag att man förutsätter och gör ett antagande om att personalen, VD:n, styrelsen, säljarna är lojala med företaget. Alltså organisationer som väljer att inte ha den inställningen mot sin personal är inte konkurrenskraftiga. Alltså har man ett liksom, om man tänker sig liksom en statlig militär verksamhet eller sånt där, kan man ha väldigt väldigt hård kontroll över sina anställda. Har man ett vanligt företag,
i, låt säga, tillverkningsbranschen, eller om man har ett nytt, ungt, agilt startupföretag, så förutsätter personalen att bli behandlad på ett visst sätt. Och de förutsätter att man litar på dem. Man måste lita på sin personal. Och det är när det här antagandet om att personalen är lojal, att vd är lojal, att styrelsen är lojal, inte är sant. Det är då man faktiskt har anledning att vara bitter. Och det är det som inträffar lite då och då. Då hamnar man förr eller senare hos oss. Det man kan säga då, för att komma tillbaka till det här med loggningen, det tar ofta väldigt lång tid. Alltså, hur lång tid tar det innan du vet att konkurrenten tvärs över gatan tillverkar reservdelar till din maskin? Det gör man inte på 90 dagar. Det gör man inte på 6 månader heller. Det tar 2 år innan man inser att, vänta ett tag, det här var väldigt, väldigt konstigt. I många fall så handlar ju de här utredningarna då om personer som är i någon form av nyckelposition. Alltså, det finns en anledning till att de blev anförtrodda den här informationen. Eller de är anförtrodda information som de känner att det här är värdefullt, det här vill jag ta med mig. Och förberedelsearbetet här, det är egentligen inte att förbereda sig för en specifikt tillfälle, ett specifikt incident, utan det är att förbereda sig brett för att någonting sånt här faktiskt kan inträffa. För det gör det i nästan alla organisationer, som vi nämnde tidigare, 4 av 10, va? Mm. Vi hörde siffran 1 på 500 har en annan agenda. Man kan slänga ur så mycket siffror som helst. 85% av alla intrång sker inifrån, och ni vet så här. Faktum är att väldigt många råkar ut för det här. Väldigt många råkar ut för informationsstölder utan att ens känna till det. Där organisationen går vidare ändå. Någonting som vi ser i mindre företag, som är det att vi uppköp. Alltså man har en liten organisation som man kanske har ett tillverkningsföretag som tillverkar någonting bra. Man blir uppköpt av en annan organisation. Så följer ägarna från den tidigare organisationen med in i, som anställda i den nya organisationen. Så att om man blir uppbunden då under en period, det kan vara 1 år eller 18 månader eller något sånt där man då förbinder sig att arbeta i den här nya ägarens organisation som anställd. Det här verkar ju vara en oändlig källa till tvist och osämja. Det finns verkligen ingen gräns för hur förbannade folk lyckas bli i de här fallen. Man väljer kanske att kliva av i förtid och starta en likadan verksamhet. Eller det gick ju bra med sin startup förra gången, så man fortsätter med något annat liknande. Eller sådär. Det är grogrund till mycket osämja, kan jag säga. Så att många av våra kunder, de kommer ju in den här vägen. Man har på något sätt hamnat i en civilrättslig tvist med någon inom den här företagsgruppen. Liksom. Och det ligger i sakens natur att det är oförutsett. Alltså det här är någonting som man inte såg komma. Jag menar, naturligtvis, om jag hade vetat att den här personen skulle vara illojal mot mig, då hade jag naturligtvis aldrig gett honom en nyckelposition. Jag hade aldrig anställt honom. Jag hade aldrig tagit in honom i min organisation. Jag hade aldrig gett honom tillgång till den här informationen. Så när det här inträffar så är det oförutsett och det är kännbart. Och kunden upplever det här som ett svek. Och de är bittra. De har anledning att vara bittra i många fall. Det vi gör, vårt arbete, det är ju då IT-forensiska utredningar. Det vill säga, vi tar in information, eller då, det är lätt att säga hårddiskar, men det är ju inte det längre. Utan det är ju informationsbärare då. Det är USB-stickor, det är telefoner, det är laptopar, det är servrar, det är databaser. Och så gör vi en IT-forensisk utredning på det. Och ert förberedelsearbete för att vi ska kunna göra den här IT-forensiska utredningen är naturligtvis att ni säkerställer att det här finns tillgängligt för oss. Och jag tänkte ta ett tydligt exempel som inte alls är gammalt, som jag tycker är väldigt bra. Det är en organisation som kommer till oss. De har ett lokalkontor ute i landet. På det här lokalkontoret så har cheferna slutat. Organisationen avvecklar i praktiken det här lokalkontoret i samband med att man är missnöjd med den här verksamheten. Det går inte bra, man avvecklar den här verksamheten. Men sen börjar revisorerna knorra. Revisorerna kommer och säger att det här ser inte bra ut. Det är någonting som inte stämmer här. Och man bestämmer sig för att titta lite grann i vad den här verksamheten haft för sig. Vad har man gjort i den här verksamheten? Och när vi kommer in i det här då och ska göra en IT-forensisk utredning, det vill säga vi ska samla in material och titta på det, så visar det sig att när de här individerna lämnade företaget så fick de med sig
det mesta vad gäller då handdatorer eller då såna här smartphones, surfplattor, motsvarande. Bolagets IT-miljö, de har en egen IT-miljö som de då har köpt lokalt av en IT-leverantör. Och det vill säga Bengans kiosk och IT, HB, som har levererat liksom då IT, och de har levererat liksom en, då en hosted exchange-miljö och lite såna här saker, va. Och när det här lokalkontoret avvecklar sin verksamhet så avvecklar man naturligtvis då avtalet med den här hosting-leverantören eller IT-leverantören, som ju då naturligtvis bara plockar ner det här och slänger bort det liksom. Moderbolaget äger datorerna i verksamheten. Så att laptoparna från det här lokalkontoret hämtas hem till IT-organisationen. IT-organisationen tittar på dem där och säger att de här var ju schyssta liksom. Så de formaterar man om och installerar ett nytt OS på och lägger på hyllan för att dela ut till andra användare. Så att när vi kommer in i den här så finns det finns inga telefoner. Det finns inga iPads eller motsvarande. Det finns ingen IT-miljö att prata om. Och det finns inga laptopar. Så det är en ganska god grund för en IT-forensisk undersökning. Vad ska ni säga? I just det här specifika fallet då, så visar det sig att de här laptoparna som till slut har hamnat på en hylla och ska delas ut då, just den laptopen där man är intresserad av den här specifika individen som har lett den här organisationen, hans laptop ligger kvar där. Så att vi får då in en hårddisk vars innehållet på hårddisken är då, den är då formaterad. Och en utav grundstenarna, eller liksom vårt ursprung till vår IT-forensiska verksamhet, den kommer ju ur dataräddningen. Så vi har den här fantastiskt fina bilden här uppe. Vi arbetar med de metoder och de verktyg som dataräddningen utvecklar åt oss. Vårt moderbolag här, Crawl on Track, har 200 engineers som utvecklar metoder och verktyg och processer för att göra dataräddning. Och det här ger oss naturligtvis möjligheter då att även om vi då får in ett sånt här fall där vi ser att den här datorn den har varit med om lite grann innan den kommer in till oss. Och det kan vara också att någon har skeppat ut den genom fönstret liksom, eller så. Det händer ju också. Men i just det här fallet så är det då den har varit hos IT och råkat illa ut. Det man jobbar med då, det är ju traditionella dataräddningsverktyg. Och ur den här hårddisken då så lyckas vi fiska fram 25 000 mejl från då partiellt överskrivna PST-filer. Och alla som har hållit på med PST, ja, det gör lite ont i kroppen, men det är pyssligt att pyssla ihop, framförallt när den är fragmenterad och man har headrarna är borta. Man kan liksom inte bara köra ett carving-verktyg och plocka ut det. Liksom. Utan man behöver liksom reparera de här och sätta ihop det igen och göra någonting som man kan processa och hantera. Men ur det här så lyckas vi plocka ut ungefär 25 000 mejl. Och någonting som verkligen var full bingobricka, det är en partiellt överskriven iPhone-backup. Och det här är ju kul. För den här personen har ju då vandrat iväg med sin telefon, va? Och den kommer vi ju aldrig få tillbaks. Och får vi tillbaks den så är den ju tom. Det förstår ju vem mest. Det vi har på den här hårddisken då, det är alltså en backup av den här telefonen. Den är då sönderskriven, eller överskriven, den är ju raderad liksom. Men vi kan då med verktygen för att återskapa information hämta tillbaks den här backupen. Och ur de här backuperna kan vi då fiska fram den här SQLite-databasen där sms och samtalstrafik och såna här saker finns. Och det här är ju, tycker jag, kommer inte ut på tiden, men det är ju jättekul. Men SQLite då, som är lagringsmotorn i en iPhone, när du raderar någonting ur den så raderar man det bara, det lagras där ändå. Men markeras som att det ska tas bort vid ett senare tillfälle. Och när man gör en backup av en iPhone, då suger man ut hela databasen. Så vi fick ju alltså med de raderade meddelandena också då. Och den här informationen kan man då presentera med lite mer traditionella IT-forensiska verktyg. Ta ut sms och presentera dem. 25 000 mejl, det är lite jobbigare att presentera för en kund. Här har vi ett annat verktyg som heter Crawl on Track InView. Som är gjort för att indexera och presentera för då framförallt jurister. Ofantliga mängder med information. Och det låter då användaren söka, indexera, markera. Man kan också då till exempel markera att det här är intressant för vår utredning, skicka det vidare till nästa som då tittar på det och säger att det här är det som vi faktiskt vill använda och behöver ta ut.
nu är det ju så att gå igenom 25 000 mejl för att lista ut vad en verksamhet har för sig, det är ju naturligtvis ett tråkigt jobb hur man än vänder vidare på det. Och på den här juristbyrån då, eller en advokatbyrån som fick det här ärendet, så kan man väl visa att det är någon stackars jurkand som åker på och göra det där. Liksom. Men vi har i alla fall möjligheten att ta fram informationen och presentera det och tillgängliggöra det för våran kund på ett sätt som gör att de kan ta till sig den här informationen och fatta beslut på den. Medan då att en iPhone backup är lite lättare. Liksom. Alla de här verktygen, de kommer ju i dataräddningen. Så visst, vi gör lite sådana saker också. Och personligen kan jag känna så här att när man går hem från jobbet en dag och har räddat 7000 bilder ur någons mobiltelefon från deras barns uppväxt, så är det job satisfaction där är ju väldigt stor. Liksom. Alltså det är ju väldigt, det är väldigt kul att kunna göra den typen av jobb. Medan när vi gör jobb då åt företag, så jobbar vi ofta med individer som, jag menar, de är inte alltid jätteglada över det att hittar. Liksom. Och inte någon part. Alltså naturligtvis kan de känna en viss, liksom, man kan få closure och sådär. Men det är ändå liksom jobbigt. Så dataräddningen är en väldigt kul del av det vi gör. Alltså det är fantastiskt att prata och jobba med de här människorna också. För det finns så mycket kunskap i den verksamheten. Det är helt fantastiskt. Så jag vill bara nämna det. Det är inte bara doom and gloom. Liksom, utan det finns väldigt, väldigt, väldigt så rewarding delar i den verksamhet man gör också. Vi pratar om det här med att vi släpper iväg personal. Och det här är någonting som vi ser mer och mer. Jag vet inte om det, jag var inte här igår, men vi hade den här startup-delarna här. I unga agila företag så har man ofta bring your own device. Alltså personalen tar med sig sin egen laptop, eller personalen har sin egen telefon, personalen har sin egen surfplatta. Det här sätter ju, som ni säkert förstår, käppar i hjulet för oss. Alltså, en förutsättning för att vi ska kunna göra en IT-forensisk utredning, det är naturligtvis att vi har någonting som vi kan ta hem till labbet och göra en IT-forensisk utredning på. Och om man då släpper iväg sin personal, om man släpper iväg individerna när de slutar med sin telefon, med sin laptop, så har vi väldigt, väldigt svårt att göra någonting konkret med det. För att om vi får tillbaka det här sen så är det tomt. Det är inte alltid det så, men i väldigt många fall så får man tillbaka det liksom wipeat. Så att ur en policy-synvinkel så är det, eller så här, det finns en upplevd skillnad mellan en telefon och en laptop. Alltså organisationer som har en väldigt strikt IT-policy kommer aldrig släppa iväg en laptop. Alltså den ingår i vårt AD, vi har licenser på den här, vi har mjukvaror, det finns i inventariesystemet. Men det är fortfarande så att man släpper iväg en telefon. Trots det att om du köper en ny telefon idag, om du köper den största iPhonen som finns, så har den mer lagringskapacitet än vad SSD-disken i min laptop har. Och ändå så upplever vi det som att, men vadå, den kan väl dina barn spela spel på liksom. Och så släpper man iväg det här ut. Något annat som vi pratar om, eller som vi tangerade här tidigare, det är molntjänster eller internettjänster av olika slag. De ställer till, eller så här, för oss är det väldigt svårt att utreda tjänster som där vi inte får tillgång till lagringsmediet. Alltså vi är ju väldigt så lagringsmedia fokuserade, databärare fokuserade. Vi vill ha en databas, vi vill ha en hårddisk, vi vill ha en image. Så vi tar hem och analyserar och plockar isär och kan följa spår igenom. Gmail släpper liksom inte till. Det gör inte Dropbox, SkyDrive eller iCloud heller. Vi möter motstånd här. Det enda vi kan egentligen använda då, det är i princip de officiella gränssnitten. Det sägs ju nu att det finns organisationer som sparar allting som händer på internet, men de släpper inte heller till. Vi får inte vara med och leka där. Så det hjälper liksom inte att ringa dem. Utan det här är policy- och ramverksbeslut inom en organisation. Alltså, jag kan ta som exempel då att om man har en organisation som är ganska konsulttät,
och jobbar i projektform. Så det är enkelt för de här konsulterna att sätta upp en Dropbox där de jobbar tillsammans med den här projektinformationen. Och sen går två av de här konsulterna vidare. Vem är det som då säkerställer att de här inte längre kommer åt den här informationen? Och om vi nu misstänker att de har gjort det, hur tar vi reda på det? Det är väldigt, väldigt svårt för oss att göra utredningar i den typen av miljöer. Alltså, det finns ju, det går ju, och vi har ju verktyg där vi jobbar med de här sakerna. Men ur ett traditionellt IT-forensiskt perspektiv så vi möter motstånd här, kan man väl säga då. Det är svårt. Och här finns det mycket man kan göra i det preventiva arbetet eller i det förberedande arbetet inför att man ställs inför den här situationen. Det är att man har rutiner och policies hur man ska hantera såna här saker. En annan intressant aspekt som jag tänkte ska prata om, det är Exchange. Exchange är jättekul. Kanske inte att drifta av användare i, men att göra IT-forensiska utredningar när Exchange är inblandat, det är väldigt intressant. För Exchange har en förmåga att spara på sig information som är fördelaktig för oss då. Och vi har verktyg för att hantera Exchange och Exchange-miljöer och framförallt då Exchange-databaser. Det finns ett verktyg som heter Power Controls som låter oss hämta ut och hantera de här databaserna som Exchange används av och då läsa ut information ur dem utan att egentligen sätta upp en egen Exchange-miljö och liksom läsa in hela de här databaserna. Och vi kan göra det från backupper. Så att när vi kommer till en organisation och vi vill utreda någonting då som hände för ett år sedan eller ett och ett halvt år sedan eller så här, så kan vi säga, men ge oss en backup-tape. Ge oss en backup-tape av den här Exchange-miljön som den såg ut liksom kvartal tre. Kan vi få kvartalsbackuppen? Och så kan vi jobba med den och då hämta ut till exempel raderade mejl som användaren då. Exchange sparar på sig den här typen av information ganska länge. Men om man nu har outsourcat sin IT. Om man har lagt sin IT, ja, antingen att man har lagt alltihop hos Gmail så är det naturligtvis svårt. Men om man väljer sig att man till exempel har outsourcat till en organisation som har en hostad miljö där man har flera användare eller flera kunder eller flera IT-företag i samma motsvarande miljö, så är det väldigt sällan att de låter oss komma in och börja kopiera data. De är inte alls pigga på att släppa in oss i sin IT-miljö. Därför att även om det liksom är er data, så ligger den tillsammans med data som tillhör någon annan. Och de kanske inte alls är intresserade av att släppa in oss i sin IT-miljö. Ofta erbjuder de då en tjänst där man har återläsning av backup. När man kanske till och med kan välja då en specifik användare och säga, jag vill läsa tillbaka hans brevlåda från kvartal tre. Men då tappar vi väldigt mycket information. Alltså vi kan inte göra några sökningar i andra mailboxar. Vi kan inte göra några korrelationer vi kan ha kommunicerat med. Vi får bara precis det som den här tjänsteleverantören erbjuder. Och det är inte alls säkert att de ens erbjuder det. De kanske erbjuder att läsa tillbaka en hel Exchange-miljö till en Exchange-server för det här kvartalet. Och det är oftast inte alls det vi är intresserade av. Så att utifrån det perspektivet så är outsourcing problematiserar, kan man väl säga. Det omöjliggör ju absolut inte, men det gör det mer komplext att hantera de här ärendena. Så att i mångt och mycket är det ur det perspektivet då en policyfråga och det är en avtalsfråga. Och jag tänker tillbaka på de här tidigare seminarierna här. Vi hörde om logghantering och att öva för en incident. Det är ju naturligtvis jättebra om man kan öva den här typen av problemställningar också. Jag brukar använda uttrycket near miss. Alltså man har en incident som faktiskt kanske inte var en incident. Men vi trodde att det här var någonting. Pick one. Välj en ur högen, driv den i botten, bara för att testa om det går. Vänta inte tills det faktiskt är liksom kört på riktigt, utan man tar någonting där man känner så här, men det här var intressant, och så driver man det i botten bara för att se vad man kan göra. Vad har vi för typ av information tillgänglig? Vad finns det för information vi kan hämta ut? Vad kan våra tjänsteleverantörer hjälpa oss med? Välj en near miss istället för att vänta på att det faktiskt händer någonting. För det är värt väldigt mycket just ur outsourcing-perspektivet. Jag tänkte jag skulle prata lite grann om andra typer av så här, kringverksamheter.
Jag nämnde tidigare att en förutsättning för att vi ska kunna göra en IT-forensisk utredning, det är ju att man att vi får tillgång till den här utrustningen. Och det följer ju då med ägarskapet av den här utrustningen. Så vem äger utrustningen? Och i en bring your own device miljö så kommer vi naturligtvis i princip uteslutande aldrig få tag i den här utrustningen. Men vi har ju också då andra exempel där man till exempel har en bolagsstyrelse. I en bolagsstyrelse, vem äger IT:n där? Väldigt sällan är det moderorganisationen då, eller bolaget, utan den kanske är privatägd eller så ägs den av ett annat bolag. Så att se över ägarskapet. Titta igenom vem det är som, om vi tar nyckelindivider eller personer som har tillgång till nyckelinformation. Alltså det kan ju då vara ritningar eller det kan vara kundkontakter eller något motsvarande. Se över ägarskapet. Vem är det som äger deras utrustning? Äger den egna organisationen utrustningen? Eller, för annars har vi väldigt svårt att göra den här IT-forensiska utredningen. Vi kommer aldrig få in den här utrustningen annars. Det var det jag tänkte prata om. Tusen tack. Frågor på det? Frågor på det, som sagt. Jag vill fråga igen här. Är det så att dagens IT, du pratar om det här när man förlorar information från folk som slutar på företaget. Mm. Är folk verkligen så korkade som, så att de lägger det på sin laptop, sin jobblaptop som de är sig hem? Absolut. Det är till och med så här att de bär hem sin laptop, kopplar in sin externa hårddisk och kopierar det på kvällen. Mm. Ja, det var ungefär så jag tänkte. Eller ännu enklare, man tar med sin hårddisken och så kopierar man direkt till hårddisken på jobbet. Eller man lägger det på en molntjänst. Eller man mellanlagrar det på sin hårddisk på sin laptop, för det är mer sneaky. Ja. Ja, det är skönt att folk fortfarande är korkade. Då, för annars kan man ha med sin egen privata mobil när man ska göra sina brottssamtal. Då, så är det omöjligt att spåra. Ja. Ja, det kan man konstatera. Det är bra att de är lite korkade en del. Mera frågor? Vi diskuterade på fikat. Vad bra att jag fick ställa den här frågan. För att om jag har en säkerhetsklassad tjänst och har skrivit på ett sekretessavtal hos min arbetsgivare och slutar, så har jag fortfarande väldigt mycket i huvudet även om jag inte har mycket saker i min dator. Kan det bli något efterföljande? Är jag brottslig om jag... Förstår du frågan? Nu är det så att vi är tekniker med en viss juridisk insikt, men vi är inte jurister, så vi vill nog passa på den frågan. Det måste man vara jurist för att svara på ordentligt. Så tyvärr. Ja, ingen, hörs det? Ja. Jag är ingen jurist, men är det sekretessen i sekretesslagen så finns det andra regler som reglerar hur du hanterar sekretessen. Är det försvarssekretess till exempel så finns det andra skäl att behålla sekretessen inom sig själv fast man har slutat. Då. Men är det mer kommersiell sekretess då finns det kanske andra saker. Men just försvarssekretess och sånt, där finns det ju tydliga regler vad som gäller för hanteringen. Så där kan man inte lämna ut sekretessen när du har... Bara för att sluta på det företaget eller myndigheten så kan du inte lämna ut sekretessen. Den gäller fortfarande. Och mer? Fler frågor? Det var någon som frågade här om krypto. Det tyckte jag var en kul fråga. Ja. Han vill ha en fråga om krypto. Hej. Jag hade en fråga som jag tog på i pausen, men jag ställer den igen för att jag tycker den är intressant. Tidigare jobbade jag inom en grön myndighet och där gjorde vi skillnad på SSD, alltså minnesgodsbaserade hårddiskar och snurrande hårddiskar och vad man fick lagra. Vissa sekretessbelagda information fick vi inte lagra på just SSD-diskar. Och då var frågan, vad är en bra disk ur ett säkerhetsperspektiv och återskapningssyfte? Ja. Den primära skillnaden mellan, om vi tänker oss ett snurrande medium då och solid state, eller flash och NAND flash, det är att på ett traditionellt lagringsmedium så skriver man och läser i samma storlek. Så om jag skriver till sektor 0
Och sen läser jag från sektor 0 och sen skriver jag någonting annat till sektor 0 och läser igen från sektor 0 så får jag det nya. I ett NAND-flash-baserat medium så skriver man i en storlek, 4 kilobyte till exempel, men raderar i mycket, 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 mycket större sektioner. Vi pratar megabyte. Det gör att om jag ska skriva om ett väldigt litet block med data så är det kostsamt för flashminnet eller flashkontrollen att göra det här. För den har en levnadstid, den kan bara skriva ett visst antal gånger till varje sektor. Så att den kommer alltid att föredra att skriva det här någon annanstans. Istället för att åka på och göra den här raderingen på 8 megabyte bara för att den ska flippa en bit. Det gör att den har alltid extra lagringsutrymme. Om vi har ett USB-minne på 8 megabyte så kommer det finnas 9 megabyte på flashen. Det är 5-10-30% overhead som du aldrig kommer åt när du gör en radering. Och där det förmodligen kommer ligga kvar data då. Och när vi gör dataräddning från USB-stickor så svär våra dataräddare över att det är så svårt. Det ligger så mycket konstig gammal information som är uppblandad med det nya. Det är så svårt att plocka ur den här informationen. Vi skrattar ju hela vägen liksom, som IT-forensiker. Det finns ju jättemycket kul data här som vi kan gå tillbaka och läsa i. Och det är en av de primära skillnaderna. Att det är kostsamt för flashkontrollen att radera information. Så den kommer föredra att skriva det på ett annat ställe och lämna kvar det gamla datat. Det här leder ju då till att vi har möjlighet att till exempel återskapa då överskriven information från USB-stickor eller ja, det som jag har jobbat med, då, iPhone till exempel. Så det finns anledning att fundera över det i alla fall. Det gör det absolut. Och det är skillnad. Bra, då fick ni någonting att tänka på. Tack så mycket. Tackar.